börja. Du kunde inte. Nej, det är jag faktiskt inte, för jag är Gustav. Vad rolig du är. Okej. Får jag följa med till slottet? Nej, jag har inget slott. Nej, men du kunde inte slott. Hon känner jag faktiskt inte. Det är en snälla kusin som öppnar dig. Säg något. Jag kräver. Jag är bara på picknick i skogen. Jag vet. Du är för att bror in. Fast du, jag vet att slottet ligger i annars går jag själv. Stäng av. Nej. Då får jag ju. Tänk, imorgon är det min födelsedag. Hoppas jag får ett par skivor. Ska vi traska ut slottet nu? Ja.